Ja, hej alla YouTube-diggare. Här är en filmklipp som ska visas. Loppis i Yxbo. Ja, här är vägen. Vägen till Föne. Här är mot Föne. Och vänder man på vägen mot Yxbo. Färila. Båt till salu. Båtar till salu. Här. Båt. Jättesnyggt. Snygg båt. Fin. Och en till båt. Det är också till salu. Nu gör vi klart. Och här är ägaren. Ja. För de dåliga tider. Han håller på att tvätta bilen. Han bara tvättar och tvättar. Ja. Du vet väl att det är känsligt det här, det kom ut på YouTube. Lite senare. Han gör det. Du vill se filmen sen va? Ja, vi. Någon gång. Cykla till salu. Om det är någonting. Cyklar. Två stycken. En här och en flickcykel. Växlar. En elgräsklippare. Bra att ha. Det är lite varje. Stolar. Golfbollar kanske behövs om du skjuter bort några i skogen så där. Inte såg. Kanske måste kapa typ ja. Och julgran till vinter, jul.
Och är lite smått och gott. Allt tyckte så det billigt. Kanske sängen, hästens säng. Kablar och kontakter. Om du har svårt kontakt. Man säger.
Va? Ja. Nej, poolen. Vi ska plantera en fisk här. Vi kan fiska upp dem innan det blir vinter. Regnbåge ska det bli här. Och här är Carl Gustav kanske. Thank you.